Hej på er och välkomna. Idag ska vi öppna det här. Det här är Look Fantastic och Espa Limited Edition Box. Ni vet att jag älskar att öppna boxar, adventskalendrar, you name it på kanalen. Och idag tänkte jag i alla fall att vi skulle testa Look Fantastic och Espa. Eller testa, vi ska öppna den här. Det här är då en Limited Edition Box. Jag lämnar all information om den finns att köpa fortfarande, eller om den är slut, vad den kostar etc. nere i en länk under videon. Och det är alltid en reklamlänk. Jag har fått den här hemskickad helt gratis utav Look Fantastic. Det är i alla fall Espa då. Och Espa är ett ganska lyxigt, vad ska man kalla det då, spa-märke. Jag har inte testat jättemycket, men jag har fått lite tidigare i boxar etc. Så det här ska bli en jättekul box. Jag har ingen som helst aning om vad som är här i, så jag tänker att vi tillsammans helt enkelt drar ut den här lilla luckan och öppnar den här boxen. Jättefin box. Luktar lite gott här i. Jättefin box, verkligen, det får man ju ge det. Som vanligt kommer det då en sån här liten, en sån här liten katalog, vad det är för någonting. Allt ligger överst så här, vi ska se. Jag ställer ner den här framför mig och sen så börjar jag. Först och främst så är det en mask, och det här är jag vet inte om man säger ESPA eller Espa, men jag kommer i alla fall säga Espa, det är ju säkert inte rätt. Det här är deras Overnight Hydration Therapy Intensive Treatment Mask for Replenished and Radiant Skin. Så om man vill ha lyster och återfuktad hud. Det här älskar jag med Espa. Jag vet att jag har fått några mindre såna här innan. Det är jättelyxiga förpackningar. Det verkar som att något gick fel. Om du pratar Google med mig. Varför pratar hon med mig? Var det någon som sa någonting? Det här är i alla fall, gud, jag blir chockad att prata med en på en daglig basis. Men det här är alltså bara glasburk, och sen är det då plastlock som ser lite träimiterad. Luktar jättegott. Jag vet att det inte alltid är så bra eller spelar någon roll, men det ser nice ut. Gjord i England. Det är alltså en produkt som du antingen kan lämna över natten då, overnight treatment, eller så kan du bara lägga på ett lager och svepa bort överflödigt. Jättekul, den där ska jag definitivt ställa direkt i badrumsskåpet. Som sagt, de här är ganska lyxiga, de känns lyxiga. Kika lite på ingredienserna, det är, ja, det känns som att det är lite oljor, det är glycerin och så. Jag vet inte riktigt vad det där är för någonting. Spännande, jag får kika lite mer på innehållet. Men första produkten är i alla fall Overnight Hydration Therapy Mask. Den här har vi fått tidigare i någon typ av box tror jag. För den här har jag testat och tyckt jättemycket om. Vi har pratat om det tidigare i en empties. Det här är deras Positivity Bath och Body Oil. Och den här hade jag med mig när jag och Fredrik var iväg. Var vi iväg på någonting, och då slängde vi den här i badet som sagt, för att det skulle bli lite, liksom man blir lite återfuktad eller lite mjuk. Gjord, det är doftnoter av bergamott och sweet orange. Allting är väldigt bergamottigt. Det har jag tänkt på förut om grejerna vi har testat, men den här luktade fantastiskt. 15 ml. Det ser ut som att det är lite fler stora produkter här i, men det ser ju också väldigt lovande ut. Man kan ju också använda den bara som en kroppsolja liksom. Sedan är det en Pink Hair och Scalp Mud. Det här är alltså en mask för att återfukta och så hårbotten. Och det här är någonting som jag senaste året har älskat. Jag har pratat om det massor. Det här börjar också bli lite mer populärt. Men ni vet att Christopher Robin hårmasken som skrubbar hårbotten och så, älskar jag. Body Shop har också en som jag älskar. Så det finns jättemånga bra, och jag älskar att testa sånt här. Och det är så svårt att veta vart man ska börja och testa sånt där. Det här ser ut att vara, som sagt, en lermask. Man ska alltså massera in i hårbotten och igenom blött hår. Lämna 30 minuter eller över natten, och sen shampoo och balsam. Spännande! Den där ska jag också verkligen testa. Det är, som sagt, jag älskar att ta hand om mitt hår. Framförallt min hårbotten är ju inte alltid så bra. Så det ska bli jättekul att testa. Roligt, jag tror inte det är någonting. Masken finns det stor chans att jag säkert hade kunnat köpa, men det där är inte någonting som jag tror att jag hade chansat att köpa från ett nytt märke, utan fegat lite mer, så det känns kul att få. Här är det någonting sen i en liten tub, jättenice. Jag gillar den här lilla, typ, vad ska man säga, det är nästan lite marmorfil även om de är plast. Det är i alla fall en 24 hour replenishing moisturizer, och det står att det är en richly hydrating cream. Så det känns ju också som någonting för mig. Den är plomberad, så jag får se, jag kan inte behålla allting, det vet ni.
Men det ser lovande ut, och även den här är stor, det är 30 ml, så det är en relativt standard size på produkter. Hittills har det varit väldigt, väldigt bra storlekar på saker, och det vet jag att man uppskattar när det är limited edition boxar. Sedan är det en 10 ml Optimal Skin Pro Serum. Och det här är då alltså, vi får öppna kartongen och kika på hur den ser ut. Åh, så jävla snygg förpackning. Det här är alltså en Intensely Nourishing Serum för Radiant Skin. Det här känns ju precis som sådana typer av produkter som jag gillar. Alltihop hittills vill jag ha kvar. Det här är alltså ett serum som hjälper att bygga upp hudbarriären och ge mycket lyster och fukt. Gud vad roligt. 10 ml är inte dumt heller. Det är ändå, det kommer du jättelänge på. Ett standardserum är 30, så den här kommer ju lätt räcka dig i 6 veckor kanske. Eller så. Super duper nice. Och sista produkten tror jag. Jag ska, ja. Jag älskar att spara de här, så jag kan skicka med när jag skickar ut produkter till er. Det här är i alla fall Espas Optimal Skin Pro Cleanser. Då har vi typ mer eller mindre fått en hel rutin här. Gud vad roligt. Och jag älskar att testa cleansers. Så jag älskar, gud vad snygg. Jag älskar när cleansen och maskerna är i full size. För det är det som jag oftast tycker att jag behöver testa ganska många gånger för att verkligen få en bra recension. Även om man kan känna, åh, min hud känns bra eller min hud känns dåligt, så kan jag behöva lite mer tid. Och ja, det är det jag tycker. Det här är i alla fall deras Multi-Use Enzyme Cleanser Exfoliator and Mask for Radiant Skin. Det här är alltså en 3-in-1 grej. Jag kommer antagligen använda den som en rengöring bara. Men det står också att den tar bort smink. Den har moringa i sig. Oh, jag älskar moringa. Den här kan vi probera upp, för den här kommer jag... det doftar verkligen moringa. Jag älskar ju moringa. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Moringa seed extract i alla fall. Jojoba, jojoba, jag kan inte säga det. Jojoba, jag vet inte vilken som är rätt, jag lär mig aldrig. Finns det i alla fall i pumpkin enzym, pumpa enzym alltså, för att exfoliera. Gud vad trevligt. Den här måste jag ju definitivt testa. Alltså direkt. Ser skitrolig ut. Gud vad spännande. Alltså gud vilken bra box, jag älskar som sagt när vi får en hel rutin. Så då hade jag ju då börjat med, först hade jag börjat med att bada, och den här är nice, det vet jag redan. Sedan hade jag lagt i en liten hårmask när jag ligger i badet, för att verkligen ta hand om min lilla hårbotten, kommer också behålla. Sedan så hade jag rengjort min hud, och det här är ju också då exfolierande produkt, kul. Lagt lite serum, du vet, tunnast konsistens nere till huden, får det sjunka in, jobbar med alla hudlagren. Sedan hade jag lagt lite återfuktande dagkräm om det är dag, eller en overnight hydration therapy om det är natt. Skitrolig box tycker jag. Det är väldigt sällan jag öppnar någon box eller kalender eller någonting uttaget där jag känner att jag vill spara allting. Men jag kommer nog faktiskt att spara allting. Det måste jag säga, att det är väldigt sällan som jag känner att jag vill göra det. Men alltså wow, verkligen en kanon, kanon på alla sätt och vis. Och den jag är mest kanonbox på alla sätt och vis givetvis, det är den här som jag är mest taggad på tror jag. Overnight Hydration Therapy. Ser riktigt nice ut. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Jag hoppas att ni tyckte att den här lilla unboxingen var kul. Jag vet att det kommer mycket unboxings nu sporadiskt med adventskalendrar och så. Men glöm inte bort att försöka titta på mina vanliga videor också. Det är ändå de som kommer året runt, som den här. Ha en jättebra dag. Alla länkar och sånt här nere till Look Fantastic finns under videon om ni är sugna på att handla någonting från sidan. Eller givetvis boxen. Ha en jättebra dag, så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!